Hur är det med dig, Ingela? Jag är helt under isen. Under isen? Vad menar hon? Det är ju vår. Du vet, under isen, det betyder ju att det är så tråkigt. Man är ledsen. Här är ju inget språkcafé nu. Men du, vi finns ju här. Språkcaféet är ju tyvärr stängt nu på grund av corona. Men vi har annat i kyrkorna som är öppet. Öppen förskola för barn och föräldrar. Öppen kyrka och gudstjänster på söndagarna. Vill du veta mer? Ladda ner appen Kyrkguiden i din telefon. Eller titta på vår hemsida. Och den ser du här.